Här är Linn. Hon är 18 år och bor i Helsingfors. Hon går sista året i gymnasiet och på fritiden håller hon bland annat på med hästar och gillar att äta mat. Kan ni gissa vad hon längtar efter? Det här är Alfons. Han är 17 år och här med Matteus. Han går andra året i gymnasiet och är intresserad av musik. Kan ni gissa vad han längtar efter? I like them moving, moving. I like them moving, moving. I like them moving, moving. We like them moving. Det här är Nata. Hon kommer från Helsingfors och går sista året i gymnasiet. På fritiden sysslar hon med musik och mode och så dricker hon massor med kaffe. Kan ni gissa vad hon längtar efter? Ge en stor applåd till årets programledare, Nata, Alfons och Linn!